Tjena, tjena. Seven Pot Brown. 17 gram väger den. Stefan, the man som har skickat. Jag har kontrollräknat den på din köksvåg och det står 17 gram på den också. Hoppas ljudet är bättre idag. Jag spelar in på mobilen och tyvärr så får jag ingen indikation på om den spelar in eller inte. Så ibland blir det bara flatline. Får se hur det blir idag. Förhoppningsvis så blir det ljud. Annars är det inte anskrämligt på kameran. Det är bara dåligt. Ja. Den här är ju bland de största, kanske den största superhoten jag har sett. Den är kompakt. Runt 1,5 miljon skovel kan de vara. Oj. Jag tycker den ska vara. Den här blir jobbigt att tugga. Troligtvis jobbigare att väga. Men man lever ju bara en gång. Det är inte alla som får. Så får frågan här innan de där. Papper. Kanske bäst att vika upp någon. I så fall. Jag kan inte tänka mig att söken kommer in. Kokar ner efter 5 barn redan, sen måste jag dricka whisky. Jag får smutta. Ja, det blir inga att hålla på det här. Så vill jag gärna göra det. Men det är väl bara bita ihop och bita i. Det luktar lite starkt. Okej. Så att det inte är lika starkt. Den här blir jobbig att tugga. Men stora, det är alltså så mycket i mun. Så. Vi kör. Klockan. Okej. Skål på er. Inte lika blommor som jag trodde de skulle vara. Så jag bara kollar på blommorna. Jag har äpplat trycken i munnen. Under tungan. Det är lite från ögonen. Bak i halsen. Jag tjuter öronen redan nu.
Brutalt går det sig alltså. Det här var den största jag har käkat. Bak i halsen, skrik. Örona, vad är det? Jag pirrar i armarna. Bak i halsen, brutal. Riktigt brutal. Mindre parfymig. Brutalt stark. Läpparna börjar domna. Inte dålig. Vad är det där? Det är armarna händer. Sen finns på jalapeno.nu att köpa för den, bland annat. Och betala ställen. Väg ner nu. Brinner på läpparna. Alltså domnar. Alltså måste jag säga att smaken är helt okej. Rå, brun. Stark och kul. Styrka var ungefär som jag hade förväntat mig. Men nej, parfymigheten, tvål, smaken var mindre tvål. Parfymer är fortfarande ja, ganska mycket. Ja, som vanligt, jag vet inte riktigt vad man ska göra med det här. Hemma gjorde sås.
eller något sånt. Tidestad. Jag tycker att... Nu släpper locket till den spelaren. Jag tycker smaken lite förstör maten. Den här parfymen blir för mycket. Kan liksom ta över handen. Men gillar man smaken så feel free to use. Ja, det var den. Den är jävligt mycket mer den. Brinner på insidan av läpparna. Väldigt varmt när det är. Kokar lite ner i magen. Jag dricker lite mjölk när jag är klar med det här. Jag har två till i den här klassen som kommer framöver här. Men det var den. Seven Pot Brown. Stefan L. har skickat ännu en. Och många. Så vi hörs. Dela gärna. Lajka. Gilla, heter det på svenska. Och subba kanalen om du vill. Jag tjänar inga pengar på det. Jag går back. Då är det. Vi hörs. Hej då.